Varmt välkomna hit idag och till dagens populärvetenskapliga föreläsning. Och dagens föreläsare är professor Göran Marklund som ska prata om elfältsmätningar i rymden. Och innan Göran får prata så ska jag bara säga att har ni frågor så ställ dem jättegärna i slutet. För att eftersom det här spelas in så kommer ni behöva prata i den här micken. Så att räck upp handen vid frågor och sen springa dit och ge er micken. Och nu, varsågod. Mm. Ja, hej allihopa. Som sagt, jag heter Göran Marklund och jag har jobbat på institutionen för plasmafysik för länge sedan, började 76 och doktorerade 83 och blev docent sen och professor och ansvarig för den experimentella rymdverksamheten vid avdelningen 1990. Och sen dess har det varit många turer och idag så tillhör den skola, elektroskolan, den har slagit samman, som ni kanske vet, med två andra skolor som heter elektroteknik och datavetenskap. Men över till elfältsmätningar, det är då någonting som ligger väldigt centralt inom den skolan. Det har att göra med elektronik och mäta elektriska fält, strömmar, effektutveckling och annat. Och jag tänkte berätta om elfältsmätningar i rymden. Och elfältet är någonting som är väldigt centralt, för det är det som accelererar laddade partiklar i rymden. Och det kan ske statiskt och det kan ske med vågpartikelväxelverkan. Så både statiska elektriska fält och AC-fält kan accelerera partiklar. Och det finns ju naturligtvis en koppling till Alfvén i det här. Alfvén var verksam på institutionen för plasmafysik på 60-talet, blev sen emeritus eller var i San Diego. Och men han återkom på 70-talet varje vår och tillbringade våren i Sverige. Och då hade jag möjlighet att samarbeta med honom under ett par år, vilket var jättekul. Hannes Alfvéns betydelse för hur rymdfysiken har utvecklats är helt enorm. Man kan säga att plasmafysiken blev en respekterad fysikgren i och med hans insatser. Och upptäckten av elektromagnetiska hydrodynamiska vågor, ett kort papper på ett uppslag som publicerades i Nature, och det belönades med Nobelpriset i fysik 1970. Det här var ju, när han publicerade det här, då var ju inte rymden tillgänglig för mätningar. Men man kunde göra laboratorieexperiment. Och i labbet så kunde man visa, det första försöket var 49 och sen på 50-talet, att Alfvénvågor uppstod. Och i rymden är kunde Alfvénvågorna observeras i och med att de första raketerna och satelliterna skickades upp. Ett annat väldigt viktigt bidrag var att han föreslog att elektriska fält är parallella med jordens magnetfält, accelererade elektroner och gav upphov till norrsken. Jorden har ju ett dipolfält så här, och vid polerna pekar magnetfältet ner. Laddade partiklar är tvingade att röra sig längs magnetfältet. Och, men ledningsförmågan längs magnetfältet är så ofantligt mycket högre än vinkelrätt mot magnetfältet, att alla sa att det här var nonsens. Det här var ingen som trodde på det. Att det skulle kunna finnas elektriska fält i det där tunna plasmat ovanför norrskenet.
Sen argumenterade också Hannes Alvén följaktligen för vikten av att kunna göra elfältsmätningar med tanke på att kunna göra det i accelerationsområdet och även för att studera andra processer. Och det här har haft jättestor betydelse för utvecklingen av området. Bland annat inspirerar min finns det någon pekare här? Det var det enda. Ja. Uppe till vänster där, så nej, jag ser ingen pekare här. Uppe till vänster där så ser ni en schematisk bild av den mätmetod som började utvecklas. Det här är resultatet blev en doktorsavhandling och det var professor Ulf Fahlsson, sedermera professor. Ja, det kan jag göra. Ja, okej. Okay. 1967 presenterades hans avhandling här på KTH. Och det var ett samarbete med University of California, Berkeley. Och metoden som vi använder är helt enkelt, om det här är då bommarna, så är knytnävarna sonderna. Och så mäter man helt enkelt en voltmeter. Man mäter spänningen mellan den sonden och den sonden. Och sen gör man det inte bara i en riktning utan vinkelrätt också och så axiellt. Så att man får hela elektriska fältvektorn. Och vi började ju med raketer och ballongmätningar. Och faktiskt Sven Gran hjälpte till att komma fram till att vi har faktiskt genomfört 40 raketexperiment på institutionen. Även idag gör vi raketexperiment. Studenter bygger experiment som en del av Rexus-programmet. Och det är ett team av studenter som samarbetar ett år och får vara med om och skicka upp raketen, vilket är fantastiskt skojigt. Sen har vi då, som ni ser efter raket och ballonger, så är det satelliter. Och de riktigt stora projekten, de sammanfattas här. Det är då svenska småsatelliter längst till vänster. Viking 86, första svenska satelliten, forskningssatelliten. Freja 6 år senare och Astrid 2. Mycket mindre än de andra. De ingick i det svenska småsatellitprogrammet som blev väldigt uppmärksammat internationellt. Rymdbolaget var fantastiskt duktiga och svensk industri som FMV och Saab var involverade. Och de stora missionerna därefter är såna här europeiska rymdorganisationen ESA hade ett förslag på Horizon 2000 och i den ingick flerpunktsmätningar med 4 satelliter. Alla forskare vet att och ingenjörer att från en satellit när man färdas göra en mätning så har du ingen riktig möjlighet att särskilja på rums- och tidsvariationer. Du kan misstolka det. Och det krävs 4 satelliter för att kunna beräkna curl B, rotationen av B och såna där saker. Så ur vilket man kan få strömmen. Så det insågs tidigt. Flerpunktsmätningar var nödvändigt för att förstå fysiken. Och den första missionen var Cluster, skickades upp år 2000 och sen nu bara för 3 år sedan så var jag med när MMS-satelliterna skickades upp av NASA från Kennedy Space Flight Center. Och sen är vi med också på en mission som heter Beppe Colombo, ett ESA-JAXA-projekt, samarbete mellan Europa och Japan. Som skickar 2 stycken rymdsonder till Merkurius. Viking, som sagt, då, så såg den ut.
de här kraftiga vad heter det, bommarna som ni ser, det är magnetometerbom och så, men de tunnare, det är våra elfältsprober. Och där sitter alltså sondkulor längst ut. Och målet med Viking var att studera norrskens accelerationsområde. Och det märkliga, jag kommer tillbaks till det här när jag beskriver fysiken, men det märkliga var alltså att när jorden utsätts från en ständig kontinuerlig påverkan från solen, det spänns upp starka spänningar mellan magnetosfärens morgonsida och nattsida. Den spänningen resulterar i starka strömmar som driver ner till jorden och flyter kring. Och de här strömmarna, man ska tänka på att det inte är något tätt plasma, utan det är ett ganska tunt plasma där uppe. Det vill säga det är tunt med elektroner och kanske en partikel per kubikcentimeter. Och i det området så uppstod potentialfall. Och de här potentialfallen, ni kan likna det här vid höjdkonturer på ett berg ungefär. Men minustecknet innebär att det är själva verket en potentialgrop. Och där de är täta, så är skillnaden mellan dem det potentialfallet. Och så har man elektriska fält som pekar inåt mot den här negativa rymdladdningen och uppåt. Och det här uppåtriktade elektriska fältet, det är det som accelererar elektroner neråt, skapar norrsken, och joner uppåt. Med Freja så sa alla kännare att ni har valt en oerhört trist bana för den här missionen. Och då sa vi, ja men varför då? Ja, ni flyger ju det här accelerationsområdet som visas till vänster där. Det ligger på mellan 6000 och 15000 kilometers höjd. Någon jorddiameter, jordradie upp i höjd. Men Frejas maxhöjd var 1700 kilometer, mycket under. Så ni kommer inte se någonting som är kul. Och Freja hade mycket bättre upplösning än Viking och tidigare satelliter. Så när vi gick på låg höjd, då såg vi precis samma sak, men med omvända tecken. Vi såg norrskenets spegelbild. Och i det området så accelereras inte elektroner neråt, utan uppåt, utåt. Och det här skapar hål i ionosfärstätheten och också rent, som man kan se med blotta ögat, svart norrsken. Så den här typen av strukturer hade aldrig setts förut. Och då när vi presenterade, eller jag presenterade det här, då förstod man lite grann att det här är inte så konstigt. Jorden kan inte laddas upp. Det finns alltid en returström som strävar att jämna ut det hela. Men det blev en stor framgång för den här upptäckten, som senare kunde också bekräftas av en NASA-satellit som skickades upp senare, och de hävdade att de var först med det, men det var de inte. Det har vi fått papper på. Okej. Sen kommer vi till lilla Astrid 2. Här hade rymdbolaget utvecklat en liten kompakt plattform, stor som en gammaldags overhead-apparat. Vägde 25 kilo. Och nyttolasten, alla instrument som vi ville ha ombord. Tanken var alltså, kan man göra samma saker som vi gjorde på Viking och Freja på en 10 gånger mindre payload med bara 10 kilo nyttolast, alltså nyttolasten, alla instrumenten tillsammans. Vi hade inte mer än 10 kilo att gå på. Så det var vår utmaning. Och
Men eftersom bomsystem som ska fälla ut bommarna grejer som väger jättemycket, så la vi ut det som ett, faktiskt som ett student, en tävling för studenterna. Och vi vill att ni gör ett bomsystem som väger mindre än 2 kilogram med prober och allting. Och då var en kille som numera jobbar på Rymdbolaget som kom på att ja, men varför inte linda trådarna runt satellitkroppen som en spole. Och det systemet utvecklades och flögs och fungerade perfekt. Varför vi måste komma ut från satellitkroppen långt är att satelliten i sig stör. Den kan vara mycket laddad. Så att man... Men det var en väldigt lyckosam liten mission som kostade också totalt sett ungefär en tiondel av Viking och Freja. Så det var storleksordningen 30 miljoner kronor med inklusive launch, uppsändning och allt arbete. Nu går vi 10 gånger i större storlek och det är cluster. Det är en mission som många länder, alla ESA-länder samarbetar om. Och 67 forskningsgrupper är verksamma vid. Och ni kan se där är 2 av klustersatelliterna på varandra. Och de är ganska rejäla. Och de skickades upp 2 och 2 med Soyuz fregattraketer från Baikonur sommaren 2000. Och nu för 3 år sedan Magnetospheric Multiscale. Jag nämnde att Hannes Alvéns upptäckter och elektriska fältets roll var väldigt viktigt för att förstå processer. Den här processen som lite elegant illustreras där. Det röda är solvindens magnetfält. Det blå är jordens magnetfält. Och när de här 2 plasma träffar varandra, då sker en omvandling mellan energi lagrad i partiklarna till magnetfältet och tvärtom. Man får en energiöverföring. Ungefär som man kan tänka sig att om man skulle spänna en gummisnodd och släppa den, så tillför man, när man släpper den så skulle man kunna accelerera partiklar. Och det är ungefär som med magnetfältlinjerna. När spänningen i magnetfältlinjerna förändras så får man energi från det. Och här... Nu stannar den. Ja, den gick vidare. Okej, jag hoppar över Mercurius. Beppe Colombo, jag nämnde det tidigare. Den kommer förresten skickas upp nu i oktober. Vad är då norrsken och hur skapas det? Jorden är ett dipolfält, som ni ser på figuren där, och laddade partiklar har ingen annanstans att ta vägen än att röra sig längs magnetfältlinjerna. Och det är vid polerna som de träffar atomer och molekyler och som exciteras, och när de då snabbt deexciteras så skickas det ut ljus i olika våglängder med olika färger. Den här figuren är en samling sägner från Nordnorge med namn på norrskenet. I Nordnorge, som där man fiskar mycket, så hade den namnet Sillblixten. Och man såg det som återspeglingar av ljuset från sillstim när de rörde sig i ishavet. Och bilden i mitten är ännu mer fantasiäggande. Det är inuiternas bild, och faktiskt om man tittar där längst ner så är en bild på en valrosskalle med 2 betar.
Så namnet Axiliat var andarna spelar fotboll med en valrosskalle. Vilket är väldigt kreativt. Och finnarna, de kopplade ihop det med rävsvansen som viftade upp snö. Och de kallade det för ljus, eld utan värme. Norrskenets olika färger, det har att göra med två saker. Dels tätnar atmosfären ju närmare jorden vi kommer. Och partiklar som faller in, som har från låga till höga energier, bromsas upp på olika höjd. De med låg energi bromsas upp tidigare på högre höjd. Och de som har hög energi tränger ner djupt. Genom att atmosfären har olika sammansättning på 100 km höjd, där det är kvävgas och syrgas, 1, 2, 2. Men det är atomärt kväve och syre, så är det olika, blir det en olika sammansättning och det blir olika typer av excitationer, energinivåer, och man får ljus som kan variera väldigt mycket. Så det är de två anledningarna. Det här är ett, man brukar kalla norr- och sydsken för polarsken som ett gemensamt namn. Och den överst till vänster där är en bild från internationella rymdstationen, tagen av en jätte norrskensspiral. Och det här är då, rymdstationen är ju på, flyger på ungefär 370 kilometers höjd, någonting tror jag. Kanske någon vet bättre, jag kommer inte ihåg exakt. Men Polar, som ni ser bilden i mitten där, det var en satellit som skickade upp till ganska hög höjd och kunde se hela norrskensovalen som en aura kring den magnetiska polen. Och ni kan se att det finns både en på norra och södra. Aurora borealis kallas den norra, aurora australis den södra. Och det här är definitivt ingenting som vi är ensamma om. Det här förekommer på de flesta andra planeterna. Jag höll ett inbjudet föredrag på en sån här, när man diskuterade de olika planeterna och hade ombetts prata om norrsken på alla planeter. Jag glömde en, Venus, bara för att jag brukar säga att för att få norrsken så krävs det att man har ett magnetfält som leder ner partiklarna in i området. Att man har en atmosfär som fungerar som bildskärmen i en gammal tv, där partiklarna kan krocka. Men på Venus så har man ingen magnetfält. Det är jättesvagt. Men det var en forskare som i alla fall hade... Det kan komma elektronstrålar in ändå i den täta atmosfären och skapa norrskensemissioner. Men Jupiter, Saturnus, jättefina norrskensovaler, liksom Neptunus och Uranus på Mars, med sitt inte helt obefintliga magnetfält, har man också sett ljusemissioner. Och norrsken och rymdväder har ju sitt ursprung i aktiviteten på solen. Jag förstår inte varför den bilden, vänstra bilden, försvann. Ja. Norrsken är tecken på solaktivitet. När solaktiviteten är hög, som den är, varierar med en 11-årscykel, så är det mer norrsken. Men det sker, det finns ju, som ni vet, en massa olika energiutbrott på solen, och alla dessa energiutbrott leder till i princip en mängd faktiskt skador på vår infrastruktur, som att ställverk kan slås ut. Jag var uppe på ABB:s kontor i Ludvika och höll ett föredrag
liknande det här. Och då berättar de att i samband med norrsken så kunde de se registrera jättestarka strömmar på över 400 strömpulser på över 400 ampere. Och starka strömpulser är ett problem för dem. Ibland har elnät kunnat slås ut i stora områden. Astronauter utsätts för farlig strålning. Och kommunikation och ja, det är en mängd olika effekter och allt det här går under beteckningen engelska uttrycket space weather eller rymdväder. Och det finns idag sådana här rymdvädercentraler som vars uppgift är att försöka förutspå när det är farligt för astronauter att ge sig ut. Det är också kostnadsmässigt en jätteviktig grej att därför att den här strålningen från kan förstöra elektronik på satelliter, slå ut satelliter. Vad driver polarskenet? Ja, självklart är det solen och solvinden. Som jag nämnde, solvinden kommer med hög fart, 400-500 km per sekund. Bär med sig kinetisk energi som träffar magnetosfären. Och under gynnsamma omständigheter så överförs energi via den här processen som jag visade tidigare kallad reconnection. Det sätts upp starka spänningar över magnetosfären och starka strömmar flyter ner mot norrskensoval. Och i samband med att de här starka strömmarna flyter så uppstår markerade med A där, de här dubbelskikten, accelerationsområdena. Den där filmen, varför jäckar den mig? Den ska komma. Nej. Det är alltid någonting med någon film. Okej. Jag ska pröva en gång till. Ja, nu hoppas jag. Jag måste få kursen in här. Nej, den hoppar vidare. Då hoppar jag också vidare. Vad den filmen skulle visa var i alla fall ett sånt här energiutbrott från solen. Hur det får hela magnetosfärens magnetfält och deformeras. Och likt gummiband snäppa tillbaka och blir mer dipolikt. Och starka strömmar flyter ner mot jorden och det bildas norrsken. Elektriska fältet som är så viktigt i många av de här processerna. I accelerationsområdet visade jag att man hade såna här vinkelrätta elektriska fält och ett uppåtriktat elektriskt fält som accelererar elektroner neråt. De här potentialfallen, osynliga potentialfallen, de ökar alltså laddade partiklars energi när elektronerna faller genom dem. Och det här kan liknas vid ett vattenfall där lägesenergi omvandlas till rörelseenergi. Över det elektriska potentialfallet omvandlas potentiell energi till kinetisk energi hos partiklarna. Det är det ena accelerations som vi ser till vänster upprepat. Och de partiklarna, det är ett energispektrum som ni ser här. Och man kan säga att det är energin på den axeln, y-axeln. Och det är en väldigt smal energibredd. Den här elektrostatiska accelerationen, där får alla partiklarna samma energi ungefär.
Men om ni tittar på energifördelningen på de som har vågaccelererats, så ser ni att det är väldigt högt flöde av lågenergetiska partiklar. Så det är en bred energifördelning. Båda de här två är väldigt viktiga för att skapa norrsken. Okej, okay. Ska vi se hur vi har det med tiden. Kluster, som sagt, det har varit vårt riktiga arbetsobjekt nummer ett under hela 2000-talet. Och vi har uppe på KTH en skandinavisk datacentral, och vi har också bidragit till operationerna av de här satelliterna. Vi, inte mindre än 6 stycken doktorsavhandlingar har jag handlett med klasterdata och klasterpublikationer. Så det här har varit en fantastisk mission. Den vägrar att dö. Den fortsätter och fortsätter efter nu år 2000. Det här är 2018. Och du känner till, det finns en astronomi satellit också som för atmosfärsfysik och astronomi. Va? Odin? Ja. Odin? Ja, Odin. Den har också levt så där grymt länge. Och snart tar inte de som ger oss pengar längre råd, eftersom vi kommer in med nya krav och nya ansökningar. Så det blir mindre och mindre, men satelliterna fortsätter att fungera. Det här var en av de första resultaten faktiskt från Cluster. Då hade jag med Freja-satelliten upptäckt de här norrskenets motsats. Och hur positiva potentialstrukturer, att de fanns upp, men vi visste ju ingenting hur de utvecklades i tiden, livslängd, om de var kopplat med någonting. Men det kunde vi se med Cluster. Därför att på väldigt nära avstånd från jorden, när de är som närmast jorden, så ligger Cluster-satelliterna på rad som pearls on a string. Så vi kunde få en mätning var hundrade sekund av olika satelliter. Och då kunde vi se att den här potentialstrukturen tätnade, alltså blev starkare. Och elektronerna som accelereras uppåt av den här positiva, deras energier ökade helt synkront med hur elfältet såg ut. Och sen upphörde strukturen efter 300 sekunder. Och för att förstå det där så gjorde vi numeriska simuleringar av ett sånt här system med 2 stycken norrskensbågar och så område med svart norrsken returström emellan. Och då såg vi att 200-300 sekunder, det var ungefär den tid som det tog att källan av plasma, elektroner som sögs upp och accelereras utåt, kom att sina helt och hållet. Och då kunde inte strömmen upprätthållas i det området längre. Strömskiktet tvingas breddas för att kunna bära den strömmen, och då försvinner. Hela den här strukturen var alltså ganska, ganska smal, ungefär 7-8 kilometer. Och när man hade sugit ut alla laddningsbärare som skulle bära den där nedåtriktade strömmen, så och det inte fanns några kvar, då skedde en breddning av strömskiktet. Så det var ett kul första projekt med Cluster, när man verkligen drog nytta av att man hade flera satelliter för att förstå fysiken. Sen gjorde vi också, vi tittade på hur de här accelerationsstrukturerna berodde av, som alltid observeras vid gränsytor. Men det visade sig att de här stiliserade bilderna av dem som UN eller V-strukturer,
Det var inte alltid de såg ut så, utan under vissa förhållanden fick man en annan typ, att mer trappstegsformad struktur. Och vi försökte förstå varför, och när vi mätte tätheten i det ena området och det andra, så fann vi att i det området här så måste det finnas en tillräckligt hög plasmatäthet för att strömmar ska kunna flyta både ner och i jonosfären. I det här området, som är ljusare markerat, hade tätheten minskat så drastiskt så att inga strömmar längre kunde flyta. Och då blev hela den här strukturen, så att säga, kapad på mitten eller kortsluten. Och det intressanta var då att vi med klaster kunde visa det här, för det här var två på varandra följande banor. Att formen, den symmetriska formen, helt och hållet hade att göra med att det fanns symmetriska förutsättningar för bakgrundsplasmat att bära upp den här formen. Sen första gången som det gjordes en experimentellt helt verifierad av flera data av en sån här accelerationspotential, det var faktiskt det här arbetet. Och det här var väldigt, väldigt kul. I den översta panelen så ser man nerutriktade elektroner. Inom det här området kan man också se att det är en smal spik och sen är det en bredare. Det är två stycken strukturer, ett och två, som accelererar elektroner neråt. Och de kunde mätas med den här energin som de fått efter att ha accelererats över det här området. Kunde mätas av den nedre satelliten. Den övre satelliten gjorde samtidigt mätningar av den energi som joner som accelereras uppåt i samma struktur har vid den övre gränsen. Och om det där stämmer, att här har vi ett potentialfall som accelererar elektroner neråt och joner uppåt, då ska de visa samma energifördelning. Så då tog vi anviloppen till de nedåtriktade elektronerna, skalade ner den och såg hur den passade med de uppåtriktade jonerna. Och det var perfekt, eller så gott som perfekt överensstämmelse. Det här var inte bara för att visa att det var konsistent, utan det här visar också att på de 4 minuter som det tog att göra de här mätningarna och korsningarna, så var potentialsystemet ganska stabilt. För det har kommit så många teorier som säger att det här är så flyktiga fenomen så att man kan absolut inte prata om någon slags stationaritet eller så. Men vi kunde visa att i det här fallet så hade vi en stabilitet i storleksordningen 5 minuter. Jag ska se om den där fungerar. Nej. Vi kunde också göra, jag vet inte om jag ska gå in på det, jag kan hoppa direkt på slutresultatet. Här är en komplicerad passage med en av klastersatelliterna över en norrskensspiral. De ser ofta ut så här, just den här typen kallas surge. Och i den övre bilden där har vi lagt in satellitbanan som ses korsa en mängd olika strukturer. Och vad vi försöker göra här, det är att helt enkelt bestämma hur stor del accelereras av det här statiska och hur stor del accelereras av det bredbandiga. Man kan se i elektronernas energifördelning att de har bredbandigt utseende, men i toppen så är det såna här elektrostatiska, vad kan vi säga, kvasistationära tecken på att man har den här vattenfallsaccelerationen. Och vi kunde dela upp det för att visa
exempel kvantitativt hur de här två förhåller sig till varandra. Så för den här, de här väldigt dynamiska strukturerna representerar den blåa kurvan, acceleration på det som Hannes Alvén föreslog, alltså kvasistationärt acceleration, och det röda var vågacceleration som surfaren. Sen slutligen nu tänkte jag bara köra lite snabba bilder som visar den här MMS-missionen. Vi började med det år 2005. Och huvudmålet för studierna är reconnection. Den här processen som överför energi och moment mellan magnetiska fält och plasma. Det är en process som har observerats i laboratoriet som ligger bakom utbrott i stjärnor. Och som observeras i magnetosfären och driver norrskenet. Och man tror också att det kan vara anledningen till astrofysikaliska jets och även för pulsarer kan processen vara verksam. Ibland... Nu håller den bara på här. Jag kan inte gå vidare där. Vi gjorde i alla fall ganska mycket på de här MMS-satelliterna. Fyra satelliter, fyra elfältsexperiment radiella och två axiella på varje satellit. Så det var 24 elfältsexperiment. Ett arbete under 10 år, 35 manårs elektronik och ingenjörsarbete. På mekaniksidan så utvecklade vi en prototyp av bomsystem som slutfördes och testades under förhållanden av att man körde från låga till väldigt höga temperaturer och skakade och fällde ut bommarna till full längd och så, vilket vi aldrig hade kunnat göra på Alvén-laboratoriet, utan vi var glada att amerikanerna tog på sig den delen. Men det här var i alla fall saker som vi KTH med viss hjälp från i Institutet för rymdfysik i Uppsala. Så på varje satellit som så sitter de här fyra bomutfällningssystemen, STP, spin plane double probe, fyra stycken sådana, och det här är KTH och bidrag, liksom de axiella proberna. Så det var ett omfattande arbete. Så här såg en av satelliterna ut nerifrån, och här är de staplade på varandra. Det var ganska mäktigt, ni ser storleken på människorna, det var ganska mäktigt att se att de här sitter fullproppade med instrument, och vi har gjort ungefär 20% av de instrumenten. Och här har jag smygit in en bild av mig själv och Per-Arne Lindqvist. Det är han som har lett vår grupps arbete i det här projektet. Vi var med på uppsändningen då från Cape Canaveral. Men det var jättehäftigt. Nu ska vi se. Jag prövade ju den här förut. Så jag hoppas att det ska... Ja, innan jag började så prövade jag filmen. Och jag vet det tusan. Jag har otur med filmer. Tror att... Är det någon som skulle kunna... Ja. Ja. Är den inbäddad i PowerPoint? Vänta. För de stör den inte längre embedded. Ja, men nu kommer den. Ja. Äntligen. Hello, I'm Gary Davis.
Nu ska ni snart se de här guldpläterade magnetometer. Här kommer våra. Det var vårt STP. Det är de axiella sfärerna som har en stöd, väldigt komplicerad mekanikkonstruktion, spiralform som håller uppe den. Ja. Och jag kan då bara avsluta med att säga att MMS har blivit en jättesuccé. Det har kommit ut närmare 400 artiklar. Och ingen mission har någonsin tidigare haft möjligheten att göra mätningar där man brukar säga, om de som har läst teoretisk elektroteknik, Ohms generaliserade lag är en lag med många ekvationer med många termer. Men i det här projektet är kvaliteten på data så hög så att man kunnat återskapa de här termerna och se när de ska överensstämma, när de inte ska överensstämma, för att och det krävs för att förstå fysiken bakom det hela. Så och här då kan man säga, det här är dagsplock av de här lågupplösta tidselektriska fältvärdena som är av jättestor vikt för hur den här processen fungerar. Och där ser man den här konfigurationsändringen mellan solvindens och magnetosfärens fält, och det leder till ett outflow av väldigt höga energetiska partiklar i båda riktningarna. Så jag lämnar det där och säger bara att vi har väl alltid haft en ganska bred samverkan med allmänheten och haft mycket presskonferenser och en del och vi har en hel del mediekontakter med Vetenskapens hus och sådär. Och speciellt de här Rexus-projekten, det är riktiga hands-on övningar för studenterna. Intressant. Mm. Tack så mycket. Ja, tack så mycket.